Jonas Larsson efter matchen mot 08. Ni förlorade här på håret. Beskriv slutskedet av matchen. Nej, vi ledde väl med, vad är det? 5 poäng med en liten, vad är det? 20 sekunder kvar ändå. De har bollen och så sätter de en 3-poängare planka i rakt framifrån. Sen faular de Ryan som missar 2 straffkast. Blessing Game driver in mot korgen. Blir faulad, lägger in 2 poäng och så sätter straffkastet. De leder med en. Vi gör en långpass, vi får ett öppet bra skott men missar och matchen är slut. Så är det med det. Blir man mentalt härdad av att förlora sina matcher? Ni har gjort det förr den här säsongen. Ni har varit nära många gånger och fallit där på slutet. Ja, det har varit så många gånger. Och det är inte speciellt roligt när det händer så många gånger. Och det är som idag, det är inte något, ingen mental kollaps eller något sånt, utan det är omständigheter som gör att det blir så här. Och det är klart att det är jobbigt. Din egen insats i den här matchen. Du sänkte ju en hel del treor och du drivade som i unga dagar. Ja, snabbt går det inte, men blir det röda havet där inne så är det bara att lägga i den. Men jag vet inte vad jag ska säga. Jag försöker kämpa så gott jag kan och göra mitt bästa. Och ibland så funkar det. Det är många matcher som det inte har funkat i år.